Goddagens, detta är Niklas och välkomna till ett litet event där vi ska jaga en sån här killer rabbit eller en mördarkanin. Och saken är den att vi ska köra det som ett litet event med några av grabbarna från S6-servern. Och saken är den att nu, vi har inte satt igång än utan jag ska sätta upp världen här nu, så jag bara tänkte visa hur jag tänkte sätta upp det helt enkelt. Vi börjar med att hoppa till 0-0 och det är egentligen bara för att det ska vara enkelt att hålla rätt på koordinaterna. Så ser vi här. Ursäkta. 0-0 är vi på. Vi hoppar ner här. Och så gör vi set world spawn. Så sätter vi spawn point i världen här. Alltså födelsepunkten. Här helt enkelt. Det blev jättepraktiskt. Vi har valt fröet helt slumpmässigt här. Eller rätt sagt, det har blivit helt slumpmässigt. Där har ni det ifall ni är intresserade. Det är inte så himla intressant kanske. Vi ska göra så att vi ska sätta ut en world border. Nu kommer jag inte exakt ihåg hur man gör då, utan man skriver world border set. Och sedan så ska vi sätta den till 200 här. Och det är ju lite tight då. Och saken är det att det ska bara vara inledningsvis medan grabbarna kommer in här. Faktum var att det var lite stort det där. Vi kan faktiskt ta 100 bara. Och det är väldigt tajt då. Och den ska expandera snabbt sedan här efter. Saken är den att när grabbarna kommer in här nu om några minuter så ska de, innan vi kör igång, så får de lov att gå ner i gruvan och plocka på sig lite verktyg och sådär. För att det blir lite tråkigt om vi ska börja med det annars i när vi, det vi visar upp här. Sen så tänkte jag för att göra wall border add. Så ska vi se här vad man ska lägga till här. Size in block. Så vi ska lägga till 10 000. Och vi ska göra detta över 7200 sekunder som är 2 timmar. Och då kommer den där worldbordern. Den kommer att röra sig rätt så rask takt här. Så ni ser det nästan att den rör sig här redan nu faktiskt. Så att den kommer att röra sig rask takt. Men i vilket fall. Jag ska faktiskt ta bort den worldbordern. Och så sätter vi den redan nu till 10 000. Trodde jag. Det var nog så att jag skrev lite fel här. World border set 10 000. Så. För att jag vill generera upp världen lite här runt om först innan vi kör igång. Så att vi inte råkar ut för de här problemen som vi råkar ut för på S6-servern. Helt enkelt där saker och ting inte genererades utanför världen för att det var ute på andra sidan world bordern. Så att nu ska jag flyga runt här en stund och se till att worldboarden genereras. I vilket fall bara för att förklara det här med de här killer rabbit då, mördarkaninerna då, så kan man skapa en sådan och gör man med summon kommandot och så gör man en rabbit och sen så kan man göra den precis vid ens fötter på det där viset och sedan så ska man dessutom ge. Är det så här man skriver? Jag är lite osäker på syntaxen här om man skriver. Jag tror det är så där. Nej. Är det så att man ska ha de där måsvingarna där då? Det var ju tusan det då. Rabbit type. XY data tag. Det ska vara inom. Vad tusan. Jag får ta och kolla upp det här. Om detta alltså inte funkar. Jag får ta och kolla upp vad man skriver. Sådär ja. Nu har jag lyckats föda upp en. Det var ju lite lurigt det där. Man måste skriva exakt rätt där. Det var lite jobbigt faktiskt. Man måste ta vara rabbit med stort där och lite sådana här saker. Men det finns. Det står på wikin faktiskt. Minecraft wikin exakt hur man gör detta. Men så här ser den där killer bunny ut. Och vi ska alltså leta reda på en sådan. Det är bara en på 1000 kaniner i världen som är en killer bunny. Och de är ju aggressiva då. Och om jag gör så här, game mode 0, så kommer han att attackera mig och ha ihjäl mig. Så att det kommer att bli spännande. Vi ska se om vi lyckas. Vi ses i kommande avsnitt, hoppas jag, om allting går väl. Ha det bra, hejdå.